Och David. Ja, men gissa nu då. Nu är vi faktiskt tre stycken här. Ja, och du förstörde mixerbordet. Ja, men du, vet du vad? När jag kom efter att du hade varit här i onsdags, då var det också en sån här knapp lös. Den där kanske. Ja. Oh, det låter som en efterkonstruktion. Du är som terrorist. De är lösa. Oj, oj, oj. De är lösa. De går, de är det. Skönt att jag är tillbaka, va? Hur är läget, team? Bra, bra. Den här veckan har ju varit oteamaktig, får man säga. Ja. För alla är sjuka. Ja, men det var väl väldigt mycket pandemier. Ja, igår när jag och David... Epidemier, kanske vi ska rätta, Kodjo, eftersom vi har blivit lite av proffs. Ja, det är inte världsomspännande. Nej, det är det inte. Det är ju lite grann... Till den här studion så är det liksom inkapslat. Men hur vet vi att det här inte har spridit sig till lyssnare i Kina eller i Australien? Vänta, satt du och lyssnade igår? Va? Nej, men jag jo, kan... Jo, du svarar alltid med va men när du säger nej. Vänta, jag behöver tid. Jag har lyssnat i efterhand på det sättet att jag såg bilden som ni tog från filmen Outbreak. Ja. Kollade den och lärde mig allt om pandemier. Ja. Om det var så att den här sjukdomen hade spridit sig till Kina, då hade ju WHO varit där med ett team just nu. Och då hade vi vetat om det, för vi är så här med Björn. BFFs for life. BFFs. Hallå, vad hände? Var Bam Bam här och hälsade på, eller? Ja, självklart. Han var lite hes, så han satt i soffan där bakom hela tiden och ville inte komma fram och prata. Ja. Men det var ändå liksom, vi bara, men det är klart att du har haft så mycket, du kan sitta där, det är lugnt. Plus att mycket statsbesök och skaka hand. Vad snackar han och Carl Bildt egentligen om? Ja. Jag såg ni den, vad heter det, löpsedeln igår? Bara, läppläsare har tolkat vad de sa. Men jag läste aldrig den artikeln. Nej, jag behövde men inte läsa den. Men löpsedeln är ju helt briljant. Läppläsare. Jag fattar den grejen, för att jag blev asintresserad av vad han nu säger. Ja. Vad är det som är så intressant nu? Kan vi inte ta det sen? Vad kan Obama och Bildt egentligen prata om? Och läget bra. Mm. Själv då? Så det här är eran flygplats? Ja. Ja, det är det. Vi har ju jättefint väder som du ser. Ja. Specialbeställt för att du skulle komma. Ja. Jag tror knappt att de står där och bara, okej, så när ska ni attackera Ryssland? Bara, typ någon gång nästa vecka. Har ni in några trupper? Ja, men vi tar det sen. Det vore ju för sig ganska smart, för båda två såg ju ut så här. Va? Mm. Mm. Har du tänkt någonting på Syrien eller? Vi hade tänkt bomba dem typ i övermorgon. Men det kommer troligtvis bli världskrig, så göm er. Eller så är det någonting så banalt bara, som att han kanske frågade om han är allergisk mot någonting, med tanke på att de ska äta senare. Är du allergisk mot nötter? För efterrätten, bara nötter. Laktosintolerant eller någonting sånt där. Då blir det toaletten för mig sen. Okej, okej. Obama! Jesse Ware med If You're Never Gonna Move i morgonpasset i P3, 6 minuter över halv 7 i klockan. Och det är ju fredag idag också, en sån viktig, viktig detalj. Thank man måste höja. It's Friday. Det är verkligen också lite, i den här staden, lite så här baksmälla efter besöket. Det är tomt. Jag körde till jobbet i morse, så hade man inte fått undan alla de här avspärrning, man har knuffat undan dem lite och bara, han har åkt hem. Lite så. Tomt i stan. Men är inte det skönt då? Var det inte skönt när du kunde köra 90 på Strandvägen? Jo, jag är väldigt för. Jag tycker att det är skönt. Men man känner sig generellt att, särskilt Stockholm tror jag blev så här, Obama gillar oss. Och så åkte han och så bara, jag tyckte det kändes tvärtom. Det var typ som att det var inte någon som brydde sig förutom någon som rapporterade. Alltså när man gick på stan, det var så här, det är ingen som bryr sig. Fast det var ingen i stan, tycker jag. Nej, alltså ingen bryr sig. Ja, men det var ingen trafik. Ja, men nej, trafiken. Folk bryr sig nej. Så pass mycket att det är så här, om Obama kom på besök, då tar man inte bilen. Alltså jag hade det... Eller ifall man är liksom allergisk mot att skita över relingen på E4, så tror jag att man inte heller tar bilen. Så jag tror det hade mer med det att göra än att Obama var på besök. Hur många tror du har allergin av att skita över relingen på E4? Och hur alltså ofta... 100% av befolkningen skulle jag vilja säga. Och hur ofta blir du bajsnödig på motorvägen? Ja, men ifall du sitter i en trafikkö som har varit 8 timmar, så kanske du skulle börja trycka på. Även för dig, Kodjo. Hur ofta sitter man 8 timmar i en bilkö? Ja, men när Obama är på besök och om alla skulle strunta är ju inte ta med sig bilarna.
Det här resonemanget, ja. Jag ser att du biter ihop nu för att du vill hålla din linje, ja. Men det har fallit redan, ja. Det var helt tomt på E4 när Obama kom. Nu är jag beredd att säga att båda ni har fel. Om ni nu argumenterar emot, du har ju till och med börjat. Jag säger som det är bara. Sen som inte ni vill, om inte ni vill hantera verkligheten. Och stammar. Varför då? Jag säger bara, det är ungefär som jag skulle säga att det finns luft ute, David, jag, nu säger jag bara som det är. Om inte ni vill acceptera den här verkligheten, så är det upp till er. Ni får ju leva i någon slags denial, helt behöver enkelt. Den verkligheten, om ni gillar att skita över relingen, då är ni en minoritet. Hur länge kommer han hålla på så här? Nej, det är tag som bekräftar regeln. Det är lika bra att sätta på musik, för jag kommer hålla på ända. Jag kommer inte att sätta på musik. Alltså, jag kommer att komma in på, fortsätta om Obama, men komma in på Islands statsminister. Men kan vi leave Island alone? Nej, det här är ändå fantastiskt. Han käkade ju middag. Han var ju bara här ett dygn. Så på kvällen åt han middag med Reinfeldt och alla statsministrarna i Norden. Fick åka hit och käka middag. Stor grej, uppspelt. Och vi har redan sett bilderna när de står uppradade och är så här, vi står med Obama. What up? Idag kommer nyheten om Islands statsminister Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Som mötte Obama med olika skor på fötterna. Och Aftonbladet har varit schyssta nog att ringa in enas foten på bilden så att man ska se att han har två olika skor. Mm. Det är ingen modegrej, säger hans assistent Johannes Bor Skulason. Ja, för fan. Att man dementerar det enda skulle kunna rädda honom. Nej, för det har spekulerats särskilt då på Island. Har man mycket raljerat och spekulerat kring det här. Varför hade deras statsminister olika skor på sig? Mm. Och statsministern, han hade hamnat i trubbel. Mm. För det första så säger assistenten... A fashion faux pas. Vi har skrattat hela dagen. Oh, burn! Han förklarar det hela med att Sigmunds fot svällde upp under flygturen från Island. Uh-huh. Och kort innan presidentmötet så var han tvungen att åka till Karolinska sjukhuset för att få foten undersökt. What? Han fick antibiotika. Stark antibiotika, säger Johannes, assistenten alltså. Och en till sko och en ny sko. När mötet med Obama närmade sig såg statsministern ingen annan lösning än att snöra på sig en gympasko. Den svullna foten fick helt enkelt inte plats i finskon. Så statsminister Gudmundur bestämmer sig för att ha en finsko och en gympasko. Men alltså, nu när jag sitter och tittar på den här bilden utav Sigmundur och de andra. Nummer ett, Obama äger det här fotot rätt bra. Han kollar rakt fram. Alla andra statsministrar kollar på Obama. Ja. Han är lite såhär, what up? Alltså, det känns lite Fresh Prince-känsla. Det är rätt dag att ha olika skor på sig, för det är ingen som kollar på hans jädra skor. Nej, liksom. För det känns som att de har också hunnit prata ihop sig där. Såhär, vad är färgtemat? Blått-ish. Ja. Så alla har någon form av blå nyans på sig. Och Sigmundur, alltså han ser ju, och jag kan ju förstå att han är hög på antibiotika, för han ser ju helt frånvarande ut. Han ser helt borta ut. Han ser lite svälld och borta ut. Jag flög hit. Ja. Au! Jag vet inte vad som händer, ur här gör. Men också det här. Jag satt på mig en fin sko. Nej, den går inte på. Jag satte på mig en gympasko. Mm. Varför inte sätta på en gympasko på andra skon också? Eller på foten? Varför inte bara... Sigmundur. Nej, jag menar Gudmundur. Sigmundur. Men alltså, sen tänker jag också så här, vad fan, leave Iceland alone. De gick i konkurs för ett par år sedan. När Island gick i konkurs, då började jag det var då jag startade min karriär här. Ändå skärpa sig lite. Vadå, du menar att han inte skulle ha råd med en ny sko? Ja, jag menar precis att de inte har råd med en ny sko. Alltså, och jag vill faktiskt säga att jag måste tacka Sigmundur för konkursen, för att det var det som gjorde att jag fick det här jobbet. Var det? Ja, det var det. För min stora idé, min första, allra första stora ploj på morgonpasset var, vi köper Island. För det gick ju i konkurs. Och då var det billigt. Och då kan jag förstå att Sigmundur har ju fan inte råd med att köpa ett par nya skor hur som helst. Han har ju inga pengar alls. Nej, men han har pengar att åka till Karolinska och köpa antibiotika. Jag tror att Reinfeldt bjöd. Melissa Horn med Om du vill vara med mig i morgonpasset i P3. Då är det dags för önskelåt, och det är Karin som är från Göteborg/Lund som ska önska. Hej Karin. Hej. Hej Karin. Hej, hej. Var är du just nu? Jag är i Göteborg nu. Och vad gör du där? Jag har vaknat. Sweet. Ja, där ser man. Fy fan, du har hunnit med mycket den här dagen. Ja, jag känner det också. Är det vi som har tvingat upp dig som vanligt? Lite grann. Ja. Men det är okej, jag är van vid att gå. Som vanligt? Ja, men brukar ni tvinga upp henne? Ja, faktiskt. Den här tidiga önskelåten lyckas vi alltid ringa till folk som är så här, egentligen hade jag sovmorgon till 10:30. Vi bara, hej! Vi ringer 6:30.
Jag vet inte hur det blir så, men det blir så hela tiden. Ja. Hur är vädret i Göteborg? Regnar det? Jag vet inte, jag ryggar i någon nere, men jag tror det är lite grått. Ja, okej, okay. Ja, du förutsätter det för dig i Göteborg. Ja, precis. Jag har fått uppfattning från en av våra programledare, jag ska inte säga Martina, att det alltid är dåligt väder i Göteborg. Ja, det är det jag eller? Inte alltid kanske, men det är väl mycket regn eller grått. Ja, det är mycket, det är väldigt grått kan man ju säga. Mm. Hur många par gummistövlar har du? Faktiskt inga här, men jag trotsar vädret. Ja, okay. Men hörru du Karin, du pluggar ju då på Göteborgs universitet. Yes. Och du har en särskild roll i dessa tider vad jag förstår. Ja, jag är med i nollningskommittén för alla hälsovetenskapliga program på Göteborgs universitet. Vad gör ni i den där nollningskommittén? Mm. Vi anordnar ju nollning så att vi fixar typ aktiviteter och liksom sånt för de nya studenterna så att de ska lära känna varandra. För mig som är outbildad. Som är outbildad på den nivån relaterar ju nollning eller med äggning. Det är ingenting som ni håller på med, eller? Nej, det kasta, gör vi faktiskt inte. Måla med spritpenna i ansiktet, kasta ägg och hela den grejen. Just det. Det är nej, ingenting vi, som ni gör. Nej, vi är väldigt snälla. Okej. Okay. Vi låter dem spela brännboll och sådär. Ah, ah, jaha. Okay. Ja, för i dessa tider så är det ju många som tänker på Lundsberg. Jag har ju stått mycket om i tidningen och deras slags nollning. Vi använder inga strykjärn. Ni använder inga strykjärn. Det känns ju som att Lundsberg överhuvudtaget är en blueprint för vad man inte ska göra på sin nollning. Det man har läst om hur det går till där har ju varit bitvis upprörande faktiskt. Men berätta, ni anordnar brännboll då eller? Nej, inte bara. Vi anordnar en massa grejer. Så det är lite så här sittningar och ja, lite sjukkamp och ja, lite andra sådana grejer. Liksom. Men vadå? Så det är ingen strykjärn, ingen misshandel, ingen tortyr, ingen mobbing? Ingen spritpenna? Nej, det är helt otroligt. Det är ingen nollningskommitté du sitter i, kan du avslöja nu. Det är en myskommitté! Ja, det är ju låter bara trevligt! Fan, ni har ju inte lärt er någonting. Det var skönt ändå att komma till Göteborgs universitet och veta att man inte ska få spö första veckan. Det är underbart. Ja, faktiskt. Men kan ni avslöja någonting som ni ska göra? Eller tänker ni att nollorna sitter och lyssnar? Det gör de. Alltså, vi har ju redan gjort det mesta. Vi har ju bara detta sista dagen idag. Ja, okej. Okay. Vad är det som står på schemat idag då? Vad ska idag ni göra? Idag har finsittning, så det är lite så här halvt balkänsla. Så det är långklänning på och god mat. Och... Gud vad roligt. Vilken fin avslutning. Ja, så det ska bli kul. Mm. Jag kommer ihåg när vi skulle nolla våra nollor när jag gick på högskolan, så var det en kille som inte ville vara med och han lyckades, alltså man kan ju bara säga nej om man inte vill vara med, så respektera alla det, men den här killen inte på Lundsberg? Nej, inte på Lundsberg, obviously där. A no is a yes, ett nej är ett långsamt ja. Vill du vara med? Okej då! Nej, men då var det en kille som ställde sig upp och högtidligt säger, jag vill inte ta del av denna penalism. Och ingen visste vad det betydde, så vi lät honom vara. Åh, vad gulligt. Vad var det för skolan? Nej, men det var på högskolan. Alla var så här, va? Jag vet inte, han kanske är från utomlands. Låt honom vara. Ja, men du, vad roligt. Rolig avslutning på nollningen. Vill fira med en låt här i radion förstås. Ja, jag tänkte liksom ge den till mina andra medlemmar i kommittén. Ja. Du är för god. Det var lilla sån nollningslåt nästan. Åh, här kommer nollningslåten. Vilken är det? Ja. Dansa som en idiot med fjärilseffekten. Vi tar och lyssnar på den. Ha en fantastisk helg, Karin. Ja, detsamma. Hej! Hej! Fjärilseffekten, dansa som en idiot. Karin från Göteborg, säger jag. Hon pluggade på Göteborgs universitet. Hade önskat den. Det var liksom nollningslåten för nollningskommittén. Själva nollorna kanske har en annan låt. Ja. Det vet ju inte vi. Men hon hade i alla fall gått in på vår hemsida sverigesradio.se. Har du pluggat på universitet, Martina? Nej, jag pluggade. Låt det hänger ut dig så här i nej, men det är ingen fara. Jag pluggade ju faktiskt på förskollärarlinjen i ett år. Mm. Sen hoppade jag av. Mm. Det var lärarhögskolan. Okay. Sen pluggade jag ju den här radioutbildningen som jag gick. Just det. Men det var en så kallad KY kvalificerad yrkesutbildning. Utbildning. Ja. Mm. Så det var några universitetspoäng, men det var mest, alltså, det var 80 poäng allt som 80. Allt. Ja. Det känner jag igen, det har jag också gått. Och det var ju inte riktigt universitetsutbildning. Men jag fick ju jobb, sitter ju här nu. Men blev du nollad någon gång då? Eller såg du någon nollnings... Gud, när man gick på
Förskollärarlinjen så borde det varit, fast jag minns inte det. Nej, det kanske inte var då. Nej, det var ju nollning när man började, när jag började gymnasiet var det också nollning. Det minns jag. Det kommer jag ihåg. Och det var lite så här halvförnedrande, inte så här strykjärn, men att ja, men lite, jag kommer ihåg att de knöt ihop oss allihopa och med händerna, så skulle vi alla gå in i, på den tiden fanns det något som hette telefonkiosk, ungdomar. Jaha, vad många frågetecken det var nu. Den som... Det var lite så här halvförnedrande. Jag hör inte att lyssna undan från radion, men va? Vadå telefon? Ja, men det fanns inte mobiler på samma sätt. Men var det förnedrande bara för att det var så jävla lant? Nej, men det var ju så här att knyta ihop folk. Jag fann att man skulle klä av sig lite också. Det var lite så här tangerande. Just att göra klädsträck. Ja, precis. Det var liksom inga slag och sparkar, men det var inte särskilt kul. Det blev nollad. Min bästa kompis var ju i klassen ovanför mig. Så att han var ju så här, och då skulle vi bli ögonbundna och skit, och vi skulle göra grejer, han var så här, nej men skit det här. Och bara nej, äter inte det, det är kattmat. Och bara nej, de hoppar över det här, nej men det här är långt, gör inte det här. Och bara, ni ska krypa, han bara nej men skit det här, krypa, skit i det, det är inget kul. För det var rätt mycket som var lite så här på gränsen ändå. Det var okej, men inte särskilt kul att vara med om. Ja. Nej, men han var med och han segwayade mig genom hela grejen. Sen i och för sig avslutade hela kvällen med världens största slagsmål. Men det var roligt fram tills dess. Världens största? Världens största slagsmål. Och du har inte pratat om det förrän nu. Nej. Och du har ändå varit med i världens största slagsmål. Det var stort att kunna hålla på det. Det var som The Hunger Games. Oj! Fast det var inte alla mot alla, utan det var jag och min bästis mot 5 snubbar som gick i byggtrean. Ja, bygg. De vill man inte. Nej, de känns väldigt, nej, vill man inte. Det är 1-0 till byggtrean. Men jag sitter direkt. Ju här nu. Så. Ja, det är absolut. Vi vet ju det. Önska låt för fan. Det var det vi ville komma fram till. No, no, no med Pumping Blood i morgonpasset i P3. Nu ska vi ta kontakt med P3 Nyheter och Isabel. Hallå Isabel. Hallå, hallå. Nu har vi kontakt med varandra, vad bra. Det är helt fantastiskt, ja. Det är så underbart att höra din röst. Nu får du ta över här. Ja, det kan bli en ny statsminister i Norge när Stoltenberg tappar väljare. Och jag ska berätta om en polis som blottar sig för sina kollegor och nu får sparken. Och sen har NSA knäckt internetsäkerheten. P3. Men vi börjar i Lund där insparksfesterna och nollningen har dragit igång. Och med dem har också kommit utklädnader som upprör flera. En av dem är lundabon Kalle Wigren. Ja, jag var ute på strand i lördags eftermiddags. Och då sa jag ett gäng studenter som gick blackface-sminkade på Södra Esplanaden i Lund. Bara sminkade så det såg ut som de var sminkade med skokräm i ansiktet. Och vad tyckte du om det då? Jag blev jätteupprörd när jag såg det. Jag tycker det är rasistiskt, helt klart. Kalle Wigren säger att han direkt kommer att tänka på den iscensatta slavaktionen med blackface-sminkade studenter som hade ägt rum under en studentsittning på Hallands nation i Lund för 2 år sedan. Det väckte stor debatt och uppmärksamhet ända till USA och anmäldes av Afrosvenskarnas riksförbund för hets mot folkgrupp, men det hela friades. Den här gången var det teknologistudenter som var med på en insparksfest med olika musikteman och några hade målat sig svarta i ansiktet. Elin Wennerström är ordförande för föreningen för Technology Management-studenterna som arrangerade festen. Det är väldigt olyckligt om någon har tagit det här på ett sätt att de känner sig kränkta eller tagit illa upp. När det var studenter som hade reggae som tema, klädde ut sig till rastafari. Reporter Dimitri Lennartsson och Kajsa Norell. I natt krossades fönster på Migrationsverkets lokaler i Malmö. Och det var inte första gången. Lokalerna har utsatts för skadegörelse flera gånger den senaste tiden. I Norge pekar det mesta på att Jens Stoltenberg och de rödgröna kommer förlora regeringsmakten efter 8 år. Och det till de borgerliga och högerpartiet Høyre med Erna Solberg i spetsen. En av anledningarna är att norrmännen är sugna på förändring. Det säger vår Nordenkorre Jenny Sander Rosqvist. Alltså Arbeiderpartiet tappar jämfört med förra valet till stor del eftersom norrmännen helt enkelt vill ha en förändring. Norge har det ganska bra. Det här valet handlar mycket om hur det kan fortsätta att gå bra, eller till och med bli bättre. Man brukar prata om att norrmännen har drabbats av det stigande förväntningarnas missnöje. Alltså det går så bra ekonomiskt att man borde kunna ha det ännu bättre i vården och skolan, och man borde ha bättre vägar. Och mer om valet kan du läsa på vår sajt. Den amerikanska säkerhetsmyndigheten NSA har knäckt internetsäkerheten. Ja, det visar nya uppgifter som publiceras i New York Times och The Guardian idag. Vår korre berättar mer. Tidningarna hänvisar till dokument som visar hur NSA, den amerikanska övervakningsmyndigheten, och GCHQ, dess brittiska motsvarighet, systematiskt och i hemlighet arbetat i flera år med att knäcka eller gå förbi krypteringar på internet.
Enligt The Guardian har NSA försvagat internationell krypteringsstandard för att lättare ta sig in i systemen. De har använt sig av så kallade superdatorer för att bryta krypteringar med våld, och de har samarbetat med teknologiföretag och internetoperatörer som lämnat över säkerhetsnycklar. Inger Arenander, Washington. 80 gånger har en polis i Malmö blottat sig för kollegor och städerskor. Så nu får han sparken och döms för sexuellt ofredande. Kvinnliga kollegor berättar också om närmanden. Polismannen själv nekar till allt, det här skriver Sydsvenskan. Det börjar med dimma på många håll i landet, men när den lättar blir det soligt på många håll i Götaland, Svealand och delar av Norrland. Men ni i nordvästra Svealand och i norra Norrland, ni har lite osis, där stannar nämligen dimman kvar ganska långt in på dagen, och då blir det också lite kallare. Runt 14-18 grader, till skillnad från resten av landet så får runt 20-25. Det här var P3 Nyheter klockan 7 med mig, Isabel Heyman. Nu tillbaka till morgonpasset. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.